Ah,
밀어줄까? 자리로 좀 내려주면 좋습니다. Это конец, а это середина.
vi har ju också många frågor. Men då, det är kortare. Men det säger vissa. Man har räknat med det kanske. Om en lärare vill jobba så blir det inte. Thank you.
Det var en det var en man ska se vad det var jag var glad för det här, men jag gillar det. Vadå, vad ska jag få? Nej, kan jag skjuta också? Han är liksom... Ja, jag fattar. Han hade köpt det själv. La bugge! Thank you.
把他们都告诉了，说是不是这个医院，医院上了动物实验啊。
jag är ingen läkare.